Det kræver kun et enkelt blik at sætte folk i bås. Der er os, og der er dem. Dem med de høje indtægter, og dem uden. Dem vi stoler på, og dem vi går udenom. De nye danskere, og dem der altid har været her. Dem fra landet, og dem der aldrig har set en ko. Velkommen. Jeg kommer til at stille jer nogle spørgsmål i dag. Nogle af dem kan godt være lidt personlige, men jeg håber, I vil svare ærligt på dem. Hvem herinde i rummet var klassens klovn? Så er der pludselig os. Os, der tror på et liv efter døden. Os, der har set en UFO. Og alle os, der elsker at danse. Os, der er hammernyforelskede. Os, der føler os ensomme. Og så er der alle os, der bare elsker Danmark. Ja, den er fantastisk, tycker jag. Jag tror inte vad du säger, men det är så. Jag fattar ingenting, men den är ju väldigt. Men det har ju berört hela Danmark, verkligen. Jag hörde danska TV2 sa att de aldrig gjort någonting som har liksom fått sån spridning så snabbt. Mm, mm. Och de som var med sa ju också att det var en del som började hänga efteråt och sådär också. Ja. Men sen brukar det oftast tyvärr stanna av lite grann. Kanske. Men det är också det att vi så polariserar sig. Nej, men jag ska inte vara negativ, men jag tycker att ibland så dyker såna här små experiment upp och reklamfilmer. Men hur ska vi göra för att vi ska så här, fortsätta hålla ihop?